Men vill du så kan jag gå igenom med det. Jag kanske drar ut och vandrar om några dagar. Men så kan vi titta på det. Och det intressanta med Wikidata, jag ser det bara som ett experiment. Att man kan göra saker. Och det man tittar på Wikidata så har vi ju, klarar vi av att säga att en person är född i en församling i en, vid en tidpunkt. Och vilket parti det är. Parti klarar vi faktiskt inte av på Wikidata. Det finns något som heter Vilde och Högervilde och Vänstervilde. Och då tycker några att Vilde ska vara att man har parti tomt. Men jag tycker det är fel. Och då har jag sagt till det här Humlab-projektet att för ett halvår sedan sa jag till dem att ta fram vilka partier som har funnits. Och det finns ju bra beskrivet i tvåkammarriksdagen. Och ge de persistenta identifierare så vi vet att vi pratar om samma. Och sen visa att det här partiet är övergick till det och så vidare. Men nu har det liksom gått 6-7 månader och det har inte kommit fram. Så det är så extremt trögt. Tittar på SBL, där började jag koppla ihop dem. Jag skapar egenskapen i Wikidata P3217. Det skapade jag för 7-8 år sedan. Och jag har pratat med hon, vad hon heter, som är chef där. Och även för en annan trevlig kvinna då. Och då var ju en intervju på en timme med dem på Riksarkivets webbkanal. Och då ställde jag frågan, tror jag, vid 40 minuter. Kan det vara den här? Vem kommer med här, ja? Och det var någonstans här borta vid 40 minuter så... Åsa Karlsson är det. Liksom, kan de inte ens göra... vad heter det? Kan ni, de inte göra... Tack, Åsa. Vad heter det? Och det här har vi hon som jag har haft rätt mycket kontakt med. Då. Men kan de inte göra liksom ingressen som strukturerat data? Nej, det tar för mycket tid och sånt. Och mig, det jag har förstått, för jag har följt dem lite grann, det är att de sitter och kör kartotek och klipper ut artiklar. Liksom vad som kommer i tidningarna. Och varför gör man inte det digitalt och lägger ut det till andra så att alla kan ta del av att det här är den mängden av personer man kanske skulle jobba med. Nu känns det som den ena berättar inte för den andra. Jag var med och pratade på SKBL styrgruppsmöte för jag skulle vilja att de skulle vara mer digitala. Och då fick jag den här magkänslan av att de fick inte ta del av SBLs underlag, forskningsunderlag. Och troligen är det väl en massa pappersdokument, va? Och det är väl inget, det är liksom, när vi säger till dem att de har 3500 fel. Vi hittade att deras artiklar då var helt åt helsike. Det var de jobbar ju inte datadrivet. Här har vi. Så då, nu är det fel där, men här kan vi titta då. Då är det så att den här delen, det har någon suttit och kopierat. Och då visar att det som stod här på 1500 av de här artiklarna var, inte stämde överens. Och då kan man, här är de lite duktigare. Så här kan man skicka in att man vill ha en ändring. Men sen kan man inte spåra, man kan inte följa. Det finns liksom inga som har det här som är backlog som vi kör på GitHub. Och det är underbart nu med Humlab-projektet, va. Att där kan man då liksom prenumerera och se vad som händer. Jag får ju mail när de gör en uppdatering och så vidare. Och jag kan pinga dem. Sen kanske det inte händer något som vi typ med det här med partier, va. Det är lite sådär att man inte är van. Jag är ju van, jag kommer ifrån att jag jobbar med bank och internationella transaktioner. Då fixar vi allting på en timme. Var det Bank of America som hörde av så det inte funkar. Då gjorde vi det. Så är det ingen versionshantering, utan gör man en ändring, då kan det komma hur de känner just då, att det kan stå längst ner här i bästa fall då. Så vi, och det finns ingen change. Då ska vi se, hur gör man då? Eh,
vad heter det, det finns ingen change stream där man kan se vad som har uppdaterats. Så kanske tools. Här är då change API till vilken data. Så här kan man ligga och lyssna. Och man trycker ut, va. Så det här är alla ändringar som görs. Och det intressanta här, det var för 5-6 år sedan. Jag kanske berättade det om. Men det var Älvrosgården la jag in. Nej, 2019 var det här. Så här la jag in Älvrosgården. I Wikidata. Och 20 minuter efteråt så hade... Först var det bara en textsökning innan jag gjorde det. Sen 20 minuter efteråt så har de väl läst ut P625 som är koordinaten. Och då förstår de att den är en del av Skansen. De har väl hur mycket bilder som helst som är tagna i närheten. Så kan de visa upp det. Och så kan de då även få recensioner. Telefonnummer hade jag lagt in och så vidare. Va? Och det måste ju ske automatiskt. Va? Så det är underbart coolt. Va? Och då går man och tittar på vad har då KB. Och för, vad heter det? Och deras lägsta löv då, det är då Älvrosgården är då särskilda museer. Eller här är en bok om Älvrosgården. Så de kan inte ens peka på Älvrosgården utan det är en textsträng, va. Särskilda museer. De blir kvar i vad det nu heter. Jag kommer inte ihåg ens vad det heter, men de lär sig inte. Det är människor som inte... Dels har de ingen helpdesk där man får loggnummer, och det har ju nästan ingen, va. Och det är väl liksom... Det blir inte bra. Jag gör en grej här som bara för att visa hur galet det blir, va. Man måste ju prata. Här har jag då gjort att jag kör en fråga. Hämta allt från Wikidata som har 1260, det är RAÄ-KSAM-sök. Och sen så kör jag då en check. Vad får jag tillbaka på den här urlen? Får jag inte en bra status då? Så vad heter det? Kastar den ut ett fel. Så här har det kastat fel då. Så jag får 170 000 träff, tror jag. 173 000. Och då kan vi se då att den här ger fel. Den ger fel och den ger fel. LSH. Det är då... Vet jag numera. Men, och då kan man ju titta vilket typ av fel ger de. De ger bara HTTP. Det här ska ju vara persistenta länkar, va. Men det som har hänt nu, och det vet jag. Nu ska vi se om jag skrev ut det där felet. Där borta hade vi det. PyCharm. Så vi går och tittar på den gubben. Olof Celius den äldre. Och då vet vi att en kvinna, Linné, eller vad det heter, hon har då suttit och jobbat med statens historiska museer. Och då kan man ju fråga sig, vän av ordning, de har en identifierare, de har gjort en design som är som var en halvbra tanke från början, men den funkar ju inte om man inte sköter om den. Och du kan inte felanmäla, man får aldrig helpdesk-ID och man kan inte prenumerera. Så det är liksom... Tittar man på vilken data nu, är det väldigt, väldigt geggigt, va. Men det är 10 000 egenskaper. Här är då det nya. Och då har väl, här verkar det vara så att Wikimedia Sverige har hjälpt dem lite grann. Så här är Celsius den äldre. Så det nya idet är det här. Men det som fanns förut, det var att det där gick via det som heter KSAM-sök. Och det är den jag testar nu då. Och den ger fel. Så vad de har gjort då, tror jag, det är att man kommer på att Statens historiska museer, SOM, en har nyskapat. Och sen, vad heter den andra? Den heter LSH.
Då kommer man på att det här ska slås ihop. Och då så hade man då en pekare, en persistent identifierare. Hos Riksantikvarieämbetet. Tar man bort den, här borde man ju gjort en redirect då, till den här världen. Eller när man ändå är inne och gör, lägger till den här nya identifieraren, SM, den. Varför tar man inte bort den här gamla, va? Eller man skulle kunna göra så här. Orekommenderad. Här har vi en möjlighet att säga att den här är inte trovärdig längre. Ja. Och då finns det då liksom, då har man Statens historiska museum, har ingen liksom gittarbyta där jag kan lägga in. RAÄ är extremt rädda för kontakt. För jag har sagt till att det här var feldesignat. Att vi skulle vilja ha en knapp. Att här kan jag felanmäla. Och nu pågår ett projekt då som är lite intressant. Då, den. Och där ska man då prata om skapa persistenta identifierare. Så det här som allting bygger på. Kan ni ha unika ID:n hos er? Kan vi referera er? Och ge er credit. Eller så vidare och så vidare. Och har man inte det och det är en massa textsträngar. Det var ju det som jag hade på Kalarsson då. Att nu tror jag de har geggat städat upp Kalarsson. Men det är väl 1000 andra grejer som jag inte har gjort på Europeana då. Men har man bara textsträngar. Dels vet man inte vilken man pratar om. Det kan ju vara samma namn och så vidare. Så det är så omoget. Och jag har ju på 3-4 år med Europeana. Jag gjorde 150 000 artister extraherade jag ut från dem och så la jag in det i Wikidata. Det var ganska enkelt för de hade då kört DBpedia. Så det tog mig en månad att bara låta den ligga och tugga. Och så la vi in i en egenskap som heter Europeana. Men sen klarar ju inte de av att liksom göra sitt jobb och säga att om den här artisten är X och så kommer det ner information till den så måste man ju knyta ihop tavlorna med den artisten. Men det klarar de inte. Och där är de lika slarviga. De är extremt slarviga där då, tyvärr. Att man inte vågar sätta press och man inte är van att prata och så vidare. Och det som har hänt nu då med Europeana det är att de har använder Barcelona High Computer Labs eller vad det är för att göra ett Sant Lucas tror jag. Ett projekt där man ska försöka använda machine learning. Då sitter man med en massa textsträngar som man liksom är väldigt dåligt. Och då blir det liksom ingenting. De kan inte använda det. Det var nästan, jag satt och lyssnade på en timmes presentation med dem. Det var nästan som hon grät den här machine learning-människan. För det går ju liksom inte att göra machine learning om du har bara junkdata. Här är ganska intressant att inaktiva avpublicerat material, det är det vi har här nu för Olof. Och då har kära RAÄ då, liksom deras designer, det är ju inte datafolk utan det är väl arkeologer som har börjat med data. Så vi gillar dem att köra felkoder. Men det här blir ju inte bra utan det som man pratar, en kille som heter Niklas på KB pratar om, det är inte jag som ska tvätta deras data utan de måste ju berätta för mig vad som har hänt. Och i det här fallet så blir det jag som får. Och nu som om man kollar på den här. Jag skickade in den där frågan tror jag någonstans. Där. Vi får 173 000 träffar. Och jag tror vi har 6 000 fel nu. Eller mer kommer vi att få här. Det ligger och snurrar. Jag har kört den här förut. Så det är liksom. Tuggar ju på. Här är en annan typ av fel då. Så här är. Jag vet inte vad det är. Gone. Det är inte heller sådär. Liksom, sitter jag och har material som bygger på referenser till deras material så kan man inte bara säga gone.
då måste man ju börja köra något så här, va? Internet Archive, så att saker hänger ihop, va. Och jag skulle ju vilja se att man gör, har inte orkat drivit det, att man skulle ha typ DOI. DOI är ju Digital Object Identifier. Och det betyder då att man, när man gör något digitalt, typ en publikation, så får man ett så här DOI-nummer. Och då kan man ju se om det är samma publikation som ligger på två olika ställen, så har du då samma DOI. Och sen så gör man då till detta, så gör man att om man gör det rätt, här har vi inte gjort det rätt, då använder man ORCID som ett annat begrepp för personer. Och håller reda på den som skriver det, va? Jag kunde inte hitta begrepp för personer i ditt Apple Music-bibliotek. Du kan fråga efter en radio. Ja, nu gick någonting igång här. Ja, men här kan vi ju... Oj. Jag tror jag finns med först. Mm. Och då kan man göra det som är citation graphs, va? Och det är så vi gör. Med till exempel riksdagens material. Men då har vi lagt ner extremt mycket jobb. Ja, det där är den. Vi ska se om vi kan hitta. Ja, för vad vi gör här är en massa olika verktyg som går att använda i det här. Och det är det som är lite kul med Wikivärlden. Att det görs saker och ting. Här har till exempel jag gjort en bok som handlar om riddar om kyrkan. Så alla personer som finns i den här boken har jag kopplat ihop då. Riddar Golvkyrkan. Det är fel ibland. Så i boken så presenteras då. Nu ska vi se om vi kan få upp dem. Vilka som har gravar där. Och då så finns de här personerna beskrivna. Och då kan man ju då göra en sån här, inte citation graph, men en graf av vilka personer som berörs av den här boken och i sin tur då ligger begravda i Riddarholmskyrkan då. Fantastiska böcker, men det blir mindre bra när det är bara text. Data. Ja, nej, men det intressanta med det här, det var att den här André Järnung, han verkar då lite mer på gång, tror jag. Och han sa då att man kan inte hålla på med de här HTTP-410-koderna, utan det man ska göra då är att man gör en thumbstone page som DataCite kör. Och det är alltså att beskriva vad som har gått fel. En persistent identifierare ska ju alltid finnas, och det har man inte heller förstått i det här DIGIG-projektet, va? Vi har ju massvis med myndigheter som har försvunnit. Och ska man hålla på och forska på materialet, så går det ju inte om inte datat går att hämta. Och det som händer idag, det är att Riksarkivet, de lever fortfarande kvar i kartongstadiet, känner jag. Att det, man skickar kartonger till dem som de reggar, men inte dokumenten. Så att ligger då författningar hos en myndighet som går av ände, så skickar man in en container med det här. Men det man borde göra är att författningar borde finnas i elektronisk form. Det finns ett projekt som de har hållit på med i 20 år som inte levereras, där alla författningar från myndigheter ska skriva på samma sätt. Det heter SFS
199-175. Och jag försökte fråga regeringskansliet, varför levererar ni inte? Och ja, vi har ju utreder. Det är liksom, det är så dysfunktionellt och de bara försöker låtsas att det inte behövs då. Ja, men nog om detta. Men här är det ju, har man sådana persistenta identifierare så bör man ju när myndigheten försvinner kunna slå mot Riksarkivet och få upp det. Så man borde göra något typ Svedoj är min tro, där man slår upp det, va. Ja, nog om detta. Men det är ju en smart sätt att ha en thumbstone när man berättar, va. Och den här digitala mognaden, den finns ju inte, va. Det är liksom, de har hållit på i 10 år med det här K-samsök och Riksantikvarieämbete. Och de har väl inga kunder. För vi hittar hur mycket fel som helst. Hela deras bygg, vad heter det? Bebyggelseregistret ballade ur här för 1 eller 2 år sedan. Och vi sa fel att här, Wikivärlden klarar, det är fel på det här. Jag tror vi hittar 5 000 eller 6 000 fel. Och då fick vi svar efter ett år att det var en bugg och fixat. Men man berättar liksom inte, och nu spelar det ingen roll med vilken data, det är bara liksom ett lekprojekt, va. Det här tuggar väl på, jag tror det tar några timmar att köra den här. Ja, men, och här är en annat FMI. Jag vet då alltså att LSH betyder det här nya, de som slås ihop. Bebyggelseregister står för BBR. Här hade vi RAA. Här har vi bebygga. Här har vi ett problem på bebyggelseregister. Sidan är borttagen och jag litar inte ett dugg på det där tyvärr. Den. Och då är det Kungshuset. Historiskt byggnad i parken på Lundagården. Och då säger vi att vi ska ha. Här har vi jättesnyggt också. Kan vi. Här har vi den och den. Kan man ju fråga sig varför har vi två? Den är fel och den är rätt. Ja, så den där har väl på något sätt försvunnit. Eller så är det bugg hos oss. Så då var det den, 476. 4679. Och då sätter vi den här till orekommenderad skäl länkröta. Så får vi 2 fel mindre, men det är liksom 5 000 fel. Här är exempel då. Så att jag kör Wikidata nu. Jag är inloggad som mig och jag har en fil som heter common.js. Och i den filen då kan jag berätta att jag vill köra skrift som jag har skrivit själv eller andra. Så här har jag detta och då har jag ett skript som nu ska vi se här. Mixen med Overpass, det här. Overpass kör det här skriptet då. Och när jag är inne då på Kungshuset, då ser han skriptet att jag är på 934577 och då skickar han en fråga i Overpass Turbo som är OpenStreetMap fråga och så får han tillbaka någonting som han visar upp. Och det är så här 2 community ska jobba. Så gör vi frågan. Så frågan, ge mig alla X eller som har Wikidata Q9345 och så får man tillbaka det här, va. Och det är ju skitsnyggt. Lund var det. Jag var ute i går och jag håller på att försöka hitta lätta case som våra vänner förstår också. Då var jag ute och gjorde grillplatser. Så jag var här och körde. Nu ska vi se. Då kanske man inte kan. Jag måste hoppa över till. Vi kör den igen. Nej. Ja, det var det struligt. Där har vi den. Om jag går över hit. Så är jag inne i OpenStreetMap. Och då kan jag zooma ut. Och zooma in. Och då kan man. Alltså, så
de säger då att det är helt okej att ha ett Wikidata koppling. Och det här borde man ju ha då mellan SKBL, att alla håller reda på varann och att man gör ungefär som med Humla-projektet, att när det checkas in saker och ting så testas det datat, att det är konsistent och så vidare. Jo, jag var ute här och sprang igår och vi försöker fixa så att, eller vi vill att kommunerna levererar vad de har för grillplatser. Där har vi L-grop. Så den var jag där Salgo och satte igår. Och då sätter man på lite checkdate och grej. Här har jag nu inte lagt in det. Men om vi kan gå och titta på. Ska vi se här. Jag tror badet ligger. För den där ligger vid en badplats. Den har. Så. Vänta, vi ska inte. Och badplatsen har då. Det där. Och då vet jag då, eftersom jag håller på och lek med den här, att badplatsen har en av bilder. För det tog jag häromdagen. Och då finns det grillplatsen. Ligger bredvid här. Och då har vi alltså att grillplatsen har det här Q-numret. Och då så är det ju det samma som OpenStreetMaps-numret. Och här säger jag att det är OpenStreetMap-knutpunkt. Så jag har lagt in det på ena sidan. Jag har inte ordning på mig. Där. Och då ska vi peka tillbaka på den då. Men det som händer alltså. Wikidata klarar av ungefär en grillplats och lite grann. Men ska man börja göra svårare grejer. Prata om politiska strömningar och så vidare. Och få flera att tycka samma sak va. Då krävs det ju enormt mycket kommunikation och så vidare. Ja. Så här säger jag då att detta objekt här är samma som Wikidata. Eller samma är det ju aldrig, för det här är tvådimensionellt. Och vad Wikidatas grillplatser är vet jag inte. Men det intressanta är ju då att de kan ju hålla reda på då. Att en grillplats har Wikidata checkdate. Och så kan man lägga på. Wheelchair, jag tycker inte det går. Enkelt att ta sig dit med rullstol. Och tittar man på Wikidata-världen då så kan man också säga att det är wheelchair. Men då har vi en liten annan indelning. Och det där är ju typiska sådana grejer som blir komplexa va. Att man måste prata. Men det galna i den här ekvationen är att inga kommuner verkar ange det. Så här kan vi säga att den här grillplatsen är, och då kan jag då gå in och säga. Tillgänglighet för rullstol. Och då kan jag säga otillgänglig. Och vi kan säga synnedsatt var faktiskt och. Träffade folk som hade synnedsättning och började inse hur svårt de har. De kan ju inte komma dit. Jag vet inte, man kan väl kanske med hjälp dem. Men det är inte bra va. Ja, här tycker man att man kan bara sätta på byggnadsverk och kollektivtrafik. Men det borde man ju kunna sätta på. För vi har en massa regler om man checkar in. Typbegränsning då. Så det, du kan sätta. Det här är väl. Vi är väldigt löst kopplade. Men då kan man sätta på tillgänglighet. Att det måste finnas för den här typen av egenskaper. Begränsningsobjekt. Vad man får använda för värden. Och så vidare och så vidare. Va? Och det är sånt som har verkt fram. Och det är sånt där som är omöjligt att förutse. Utan det måste liksom pratas. Ja, nu var det här en jävligt lång video. Men det är åt helsike alltså, och det är inte seriöst det som görs. Titta, jag ska se om vi kan hitta det här galenskapen med Riksarkivet SBL. För det var en kille som vi ska se här.
Det är helt galet hur det sköts. Alltså. Det projektet utvärderades för 60 år sedan. Vi ska se där, SBL. Och för 60 år sedan så kom man fram till att det skulle bara finnas i 30 år. Att återstående utgivning fixeras till 30 år. Så för 60 år sedan sa man att det skulle få finnas i 30 år. Nu har man alltså hållit på i... ...62 var det här. Och man har kommit till bokstaven T. Så det är liksom ingen... Det är så slappt, va? Och det jag ser då, det är liksom att SBL jobbar extremt långsamt. Så jag körde igenom alla vad de producerar i kvinno- och mansartiklar. Och så SBL har 93% män, 7% kvinnor. Och här är de kvinnor som finns. Och då ser vi att 17% hade båda. Då skriver man om de här och är det nya. Man har väldigt respekt för SBL med rätta. Men de jobbar ju inte digitalt och de delar ju inte på ett uppsätt. Så här kan vi se då hur många artiklar som SKBL gjorde. Och sen har jag gått in och tittat på SBL, hur många artiklar de publicerar. Och så här många publiceras om kvinnor. Så de gör liksom 25 artiklar. Medan SBL ligger på ungefär 50 stycken per månad. Så det är liksom 10-20 gånger snabbare jobbar de. Kanske inte lika bra artiklar och så vidare. Men publicerar man det så dåligt som de gör så är det fel. Och det intressanta med SKBL... Det är ju att de både gör det på svenska och på engelska. Så vad jag har gjort här då. Det är att går vi och tittar på henne. Så finns hon ju alltså på engelska också. Och då, det de har gjort då. Det är att de bara byter i. Nu ska jag säga puff. Igen där ja. Så blir det engelska. Och går jag titta då. På svenska artikeln och klicka på mitt det här så kan jag då komma till Wikidata. Och då har jag gjort mallar. Nu tror inte jag hon finns på engelska artikeln, men det kanske hon gör. Ja, det gör hon inte. Så då går vi in och tittar på det här så har jag gjort en mall då så att vi går och hämtar ifrån Wikidata. Här. Förhoppningsvis är det mall. Och då kan vi se här nere att hon ligger som en referens. Men så är det också en hidden category. Som man inte ser om man inte är insatt. Så om vi tar någon kvinna som är mer känd. Kanske finns i Amerika. Bibi Andersson borde väl vara bra. Hon finns då i svenska artikeln. Förhoppningsvis. Bam, bam, bam. Där. Och då säger jag. Kör mallen. Lägg på det namnet. Och sen så hittar man länken i Wiki-världen. Och hon borde ju finnas på engelska väl. Och då finns hon där. Och då så kan man se här då. Att hon... finns referera för further reading. Klickar jag på den, då går den och hämtar ID:t ifrån Wikidata och sen hoppar till det engelska. Går vi och tittar på edit source här så ser man då att i den här engelska Wikipedia så finns en mall som heter SKBL. Så den har jag gjort då. Och då har jag gjort så att jag säger. Det här är lite konstig kod då. Hoppa ner. Och hämta.
det som finns på 4963 som är namnet på identifieraren. Och sen bygger ihop det här meningen då. Och så lägger de på accessdatum och så vidare, så kan det dyka upp då. Och så lägger man på en hidden kategori, SKBL template using Wikidata property. Så det som heter SKBL bara på svenska, så har de en annan standard i den här världen. Så går vi ner och tittar på hidden category, så står det SKBL template using property, bababam. Så alla som har den här mallen, så då har jag gjort för 963 artiklar har jag hittat som har en engelsk artikel som handlar om en kvinna som finns också på SKBL. Och det intressanta här är ju att det finns ju då extrem, så tittar vi på de här på dem, och så gör vi Mass View Tool, så kan vi se hur mycket användare, och det här är ju att bygga ekosystem. Det finns ju inte i svensk kultur att, liksom att man kan gå ut och kolla vad alla museer har som skriver om en viss person och så vidare. Så nu går jag och tittar, ska jag göra här. Ja, det där blir ju fel. Jag vill ju inte ha den. Jo, men här kommer det förresten. Varför då? Så nu går den ut. Jaha, det här är nog gammalt. Hur många som tittade år 2022? Ja, det måste jag haft i liggande. Så då, under 2002 var det 6 miljoner sidvisningar på engelska Wikipedia-artiklar som har en koppling till SKBL med den här mallen. Och här vore ju liksom, fanns det någon informationskunnighet i det här, då skulle man väl kunna få, ingen visar hur många som visningar de har. Europeerna gör det inte, och det beror nog på att de inte har några, va. Men vi har ju samma problem med DIGG. De har ju liksom en ny plattform. De visar inte heller hur många som hämtar datasätten, va. Så alla mörkar. SBL visar inte heller. Det roliga var att när jag började med det här för 5-6 år sedan, så hämtade jag alla deras data under någon månad. Och då lyssnade jag på någon så här SBL, Riksarkivet SBL-podd. Har vi fått mycket mera besök nu, sa de. De fattade då inte att jag körde program. För jag hämtade ju då 7000, kanske 4-5 gånger. Så det man är inte riktigt digitala. Så Lena Nyman har då 40 111 per dag. Och Greta Garbo var säkla störst. Marie Fredriksson var så stor. Det var intressant. Ska vi se hur mycket de har haft sista veckan. Vänta, nu kanske man inte kan göra. Jo, här kan man väl göra. Så, och så kan vi göra this month. Jag kommer inte ihåg hur många de har per. Men det här är ett snyggt sätt att se vad som man gör så att man får en högre här. 270 000 sist månad och 15 000 besökare per dag. Greta Garbo och Marie Fredriksson fortfarande leder. Hilma af Kling. Anna Lind. Ja, det var väl x antal år sedan. Och då här är då alltså engelsk Wikipedia som har den där dunk. Så då kan vi gå in och titta. Och här, liksom, här har man ju knytt ihop alla. Hon finns på 50 språk. Så går jag titta på svenska. Går jag ner så finns väl SKBL-mallen också här. Där. Boom. Och då har vi den urlen. Så kan vi gå tillbaka och jämföra. Där kanske vi kan jämföra. Och så gör jag så att jag vill köra en annan url. Och vänta, nu kan du, tog jag bort det där. Och då
trycker vi in, men då blir det svenska Wikipedia. Och då har vi 1824. Så vi har, det är 900 artiklar som jag inte, när jag gjorde det här, jag har inte tittat på det på länge, som saknades. Men jag har även gjort ett hjälp för de som skriver kvinnoartiklar på engelsk Wikipedia, att de kan se att det finns den här källsidan. Så de har ett för de som saknas, och det kan ju hjälpa. Här har vi Anna Lind, hon är stor här då. Så Anna är 1600. Kanske kan titta på chart. Ja, det blir jag inte klokare på. Men vi kan ju gå in och titta på Anna Lind. Och då kan man också kolla på hur hon syns över olika språk. Så nu är jag på engelsk Wikipedia. Ska ha tag på en artikel. Och då får jag tag på Anna Lind. Och det här vore ju också då spännande om man byggde sån här. Och då kan vi säga att vi hade 28 000 på svenska och 11 000 på engelska. På EU så var det 3 visningar. Och det då är. Här har jag inte gjort någon mall, men... Och jag har gjort liknande grejer, men det har jag insett och lärt mig nu är extremt svårt. Ska vi se om vi kan hitta en Nobelpristagare. Kvinnlig. Selma Lagerlöf. Och då finns hon då, vi gjorde då, hade en sån här textsträngsgegga med Nobelpriset. Och så gjorde de ny webbdesign och så vart det länkröter. Och det är liksom hur många miljoner visningar som helst då. Så här kan vi se då att hon borde ha Nobelpriset där. Sidan som Nobel Prize. Och det är då en ny design vi gjorde, och vi skapade, eller jag skapade, en 8024 som är det här. Så att jag tog kontakt med Hans Melin och sa till honom att det här funkar inte bra. Och han gillar länkad data och så vidare. En av få människor. Så då så gjorde Popper i Pop, en annan gubbe, en beskrivning. Också varit lite snack, men det här gick ganska fort, tror jag. Det här gjorde det inte 6 mars från den 22. Ja, det tar allting. Det är fel med vilken data. Alla ska vara med och tycka. Men då gjordes den här, och då så och det där är gamla. Den har vi lyckats bli av med. Det tog hur ett år att bli av med den. Det är på gott och ont så är det svårt. Men tittar vi på den så är det alltså att Marie Curie har 8-6. Och har vi tur så slår den upp det, och då kan vi gå in och titta på Nobelpriset att det där är hennes grej. Så här har vi fått då att när de släpper någonting nu så går det hur fort som helst. Jag tror 1014. Du säger 13 då. Nej. 11 då. Svante Pääbo. Det här, han vann ju år. Var det första som fick. Och så var han svensk. Så när han släpptes. Så låg vi och kollade den hela tiden. Det var nästan så där, jag hoppas att det skulle komma först i API. Så man kunde betta lite på Nobelpristagare. Och nu har de väl kommit upp. De har väl 10 stycken eller något sånt, va? Så nästa år kommer, ja, troligen bli 1024 som släpps, just det. 1024 kommer att släppas då i, och, eller i år är det väl, i oktober. Och då kan man ligga och titta, och de brukar ligga bara på 5 minuter efter att de har utannonserat det. Och då får ju vi, med 13 där, då får vi ganska bra av dem. De säger att det här är samma som Wikidata, och vi har ju oftast alla personer. Va?
Vi ska se här. Dunk, dunk, dunk. Non, final, genderwerf. Så här har vi, pekar de på engelska och sen pekar de på Wikidata. Och då kan ju vi direkt gå in och säga att vilka språkversioner det finns. Och då finns det så att ryska, de är lite coolare än alla andra. Så de går att hämta direkt ifrån Wikidata. Där behöver man inte lägga in mallar. Ska vi titta på ruski. RU. Så då har de längst ner förhoppningsvis här. Och då ska man förstå vad det står här. Var det står Nobel Prize. Ja, det här vet inte jag, om man ska vara ärlig. Det här är väl en mall för Nobelpristagare, gissar jag. Ja, det här klarar inte jag av att läsa. Men de går och hämtar det direkt. Nobel, det här är ju också specialmall, så det fixas inte. Och den fixas inte. Men någon av de här kan då suga upp sånt där. Och där tror jag har thematic sites. Så de, den här på en gång när vi lägger in i Wikidata, så smäller den till och blir en länk. Tittar vi på engelska så är man tvungen att gå in och lägga till en mall då. Och då tror jag att jag gjorde det där. Då kan man nog se att jag har gjort det. När kan han ha fått det då? 22. Ja, men det måste ju vara här någonstans. 28. 20. Nej, men det är 2010. Jaha, jag gick till Åldes nu. Jag trycker på fel grejer här. Nu ska vi se, om vi tar 500 här. Min lilla hjärna är för trött. Där. Så jag la in det 9.56, vad det nu är för tid, va? Det här är också jättesnyggt. Och det är bara för Wikidata är sånt jävla geggel Wikipedia. Att man kan se skillnader och man kan rulla tillbaka. Så här kan jag jämföra vad jag gjorde då. Och då gjorde jag bara att jag lägger in det där. För han vet att den här mallen går ner och hämtar den där egenskapen. Och så trycker, tar det namnet tror jag på sidan. Så det gick ju hur fort som helst. Och sen smällde det väl bara till. 9.56. 10.09 är nästa inne. En Nobel Prize. As we have father, one brother, Rurik, also born. Så nu börjar de uppdatera. Ja, lite spännande är det. Ska vi se hur länge, om det här snurrar färdigt, men det tror jag inte. Det är, ja, men det blir massor med fel. Och det är det här som är jobbigt. Här måste man ju börja prata med varandra. Det här är deras, tror jag, FMI. Då kan man ju fråga sig, varför gör man en sån här dålig lösning? Och det är dålig datamognad om man förstår inte fornsökare. Och då är frågan, går det att söka på det där ID:t? Och de har hur mycket ID som helst. Och det är gegga, det finns mycket gammalt som är kvar.
Nej, det gick inte. Men vi skulle väl kunna veta ändå, va? Täby 732. Det borde vara ett RAN-nummer faktiskt. Nej, det fanns inte. Nej, och det här är ju helt fel design. Att jag då som konsument ska gå ända söka på bokstäver och siffror. Om man får inte ha kolon med, herregud. Det fick vi något. 73-1. Fornlämning 37. Så den finns alltså. Och då ska man då försöka förstå ur det här. Vad de har. Vad vill de kallas? Och det, här är det problemet jag tror jag sagt på några ställen. Att de pratar inte med varann. För det här är Sundsvall. Så de borde ju då säga hur man refererar via K-san då. Jag tror de här har ett annat sätt att berätta vilken länk det är. Dokumentation, migrering från FMS. Ja. Bryr vi oss. Kartmaterial. Ja, förr i tiden hade de någonting hur man skulle kunna länka den här. Jag är aldrig inne här. Lämningstyp. Här, dela. Då kanske det är. Ja, och då har du ju kört dem. Alltså, istället för att köra det här K-samsök som, eller vad det nu heter. Så har de börjat med en egen ID som pekar direkt på. Med en GUID då, tror jag. Mm. Så de själva är inte ens konsistenta, va? Ja, det är en härva.